Okej. Hej. Jag heter Pelle Hanius och jag är skådespelare, jag är regissör, jag är pedagog. Och några av er som har vuxit upp under 00-talet eller har barn som växte upp under 00-talet kan känna igen mig från SVT:s barn-tv-serie Tillbaka till Vintergatan där jag spelar en av huvudrollerna. Under flera år så var jag verksam i biståndsorganisationen Clowner utan gränser och jag tog artister till krisområden, till flyktingläger, till barnhem, till barnfängelser. Jag har också undervisat under de senaste 15 åren om identitet och makt. Om begrepp som genus, jämställdhet, om genusmedveten gestaltning för skådespelare. Jag har gjort det på teatrar och teaterhögskolor i hela Norden och i andra länder. Jag har gjort det på organisationer och företag. Jag tycker det är väldigt intressant att tillsammans med de grupper jag pratar med identifiera bra strategier för att uppnå bästa möjliga samarbetsklimat på arbetsplatsen.